Hej, jag heter Axel Björkholm. Jag har varit med i MGP 2 gånger. Och 2014 så vann jag. Nu är det så att jag har fått en utmaning. På 9 dagar ska jag göra en låt från början till slut. Häng med! När man bygger ett hus så är det till stor hjälp om man har en ritning. För då vet man hur man ska bygga det. Och om man ska laga mat så behöver man ett recept. Det är lite likadant när man skriver en låt. För om man vet hur delarna ska vara uppbyggda, om man liksom kan göra en ritning på det och bestämma sig för saker ganska tidigt. Till exempel om första versen ska handla om det, andra versen ska handla om det. Ja, alltså, det är lättare att få ihop allting. Det finns några vanliga recept om man skriver en poplåt till exempel. Nåja, äntligen är jag klar med den här texten. Och här på ett papper har jag nu skrivit hur just min låt är uppbyggd. Det börjar med en vers. Och just i min sång så handlar det om en pojke som blir mobbad. Sen kommer den här bridgen och det är där det börjar som byggas upp. För i versen har det varit ganska lugnt. Men nu börjar det byggas upp till refrängen och då kommer det mer power. I refrängen så då är det som mest power. Och där handlar det om att man får inte mobba. Sen börjar som om igen, så jag trappas ner igen. Kommer en till vers, vers 2. Där handlar det om en flicka som blir mobbad. Sen byggs det upp igen, likadant som här, första. Till refrängen, man får inte mobba. Men sen kommer vi till en intressant sak här, till ett stick. Och det är just, det liknar inte något man har haft i sången. Det är kanske annan melodi, annan text. Och där kanske det vänder hela sången. Just när jag har skrivit att folk blir mobbade här. Så nu kommer det just en i mitt stick. Som just tar hand om det, de som blir mobbade och försvarar dem. Och sen så kommer den sista refrängen. Och det här är alltså ett riktigt vanligt sätt att bygga upp en poplåt på. Så här låter min vers, bridge och refräng. Han spelade fotboll på hög nivå. Han var lite klumpig, men det gick ju bra ändå. Och i skolan så gick det väl så där. Inga kompisar och en del besvär. Så det där var versen. Och nu när jag kommer till bridgen så då kommer det som det kommer bli som lite mer intensivt för det bygger som upp till refrängen. Så här låter bridgen. Om du ser någon som sitter ensam där, gå då fram till honom och fråga hur det är. För ett hej kan göra en annan människas dag. Varför är det så svårt att göra någon glad? Och nu kommer just refrängen där det kommer mest power. Ja, för hur många vill någonsin bli fri? Från att bli mobbad, bara snälla låt bli. Du kan förstöra en människas dag, till och med ett liv. Snälla låt bli. Så det låter min vers, bridge och refräng. Dagens tips. En vanlig poplåt består oftast av några olika delar. Vers, bridge, refräng och stick.
Och du kan bestämma hur de här olika delarna ska komma redan innan du börjar skriva låten. Då blir det dessutom lättare att skriva låten också. Bara 2 dagar kvar!